Hej, välkomna till en YouTube-video. Idag är det andra gången jag försöker få den här inspelad. Förlåt för ljuset, men jag kan inte göra något åt det nu för solen skiner. Men ja, här kommer min första video. I den här videon tänkte jag bara visa runt lite på min kreativ värld som jag kommer spela på. Här är mitt camp, lite ved. Och sen campet här. Och här när vi kommer ligga och sola typ. Nu börjar bli dag, så vi får skynda oss. Tänkte visa mitt hemliga rum. Eller, först visar jag mitt crafting table. I den crafting table. Jag kommer visa tutorial på det sen. Hur man gör det. Och här är mitt hidden room. Fan, nu blir det dag, så nu får vi ändra till något. Så då kan jag bara hoppa upp här. Så hoppar jag upp här. Sen lämnar jag sängen. Då har jag visat mitt hidden room. Det är typ det. Jag börjar med den här världen idag, så ja, det här är då mitt hus som ni ser. Jag har släppt på flat. Så ja, det var allt för den här videon. See you later, alligator!